press på Kamara. Passningen slås fram mot Madiba. Oj, oj, oj! Här jätteläge för Islansson! I mål! Och Hammarby har kvitterat. Vilket lyckat inhopp utav Erik Israelsson som gör sitt 9:e mål i Allsvenskan när han får bollen till skänks och placerar den i mål. Vi tittar på den situationen igen. Abrahamsson ute och Erik Israelsson trycker dit sitt 9:e mål på det där sättet.